Han är ju där. Han är ju kvar, Dexter. Vänta. Upp då. Han är död, vet du. Jag får ut den rätt. Du får ta honom, Dexter. Där är han. Ta honom. Ja, du får ta honom. Ta honom. Han är ju där. Där är han. Ja, där är han. Jag har inte kunnat ha det här. Jag har inte kunnat ha det här. Stora då. Ja, nu tar vi en extra. Nu tar vi en. Det var duktig gubben. Jag var duktig det. Dexter. Det var ta honom. Det var duktig gubben det. Fan vad stor han var då. Fan, inte liten i alla fall. Ja, det är duktig, Dexter. Ja. Ja, då ska du ha. Jag måste upp igen, jag fick bra. Ja. Är det unga där, eller? Nej, det är en hanu, tror jag. Den var inte liten. Jag stänger av den.